plan har betytt mycket för mig på olika sätt genom åren. När jag var ung så var det en oåtkomlig plats. En plats som glimmade lika oåtkomligt som silvret hos pantlånaren för att låna av Tranströmer. Alltså man kom aldrig in, Spybars som sa nej och så fick man lomma hem till förorten. Och sen så blev Sturplan en arbetsplats. Jag startade en, en sajt som heter Sturplan.se. En livsstilssajt där, där jag skrev, bevakade platsen och nöjeslivet där. Um, idag så är ju Sturplan en naturlig mötesplats för mig. Där Jag, uh, jag äter alla mina luncher på Sturplan. Jag uh, äter mina middagar där. Och när jag någon gång i kvartalet går ut och, och uh, super skallen bitar då händer det ofta uh, i, i kvarteren. Jag fick höra om de här planerna för ett år sedan och då så reagerade jag väl som de flesta andra att eh, det där kommer aldrig Abu Dhabierna få igenom. Jag tänkte väl att svenska politiker skulle förstå värdet av att behålla styrplan. Nu verkar det som att eh, det ändå är i riskzonen. Det har gått vidare i instanser och det finns nu en reell risk att styrplan faktiskt försvinner. Det eh, vore ju Otroligt så sorgligt, Alltså nästan ofattbart. Nu låter det kanske konstigt för den som inte har varit på Stureplan. Men om man någon gång har varit på Sturehofs uteservering en kväll i augusti när kräftfaten kommer in. Då förstår man att det är en omistlig upplevelse. Och att det är en upplevelse som måste finnas kvar för andra att uppleva, länge. Jag är en frontsoldat i aktionsgruppen Stoppa styrplanerna, Där jag kommer att försöka, genom mina kanaler, påverka människor och informera dem och få dem att förstå hur viktigt det är att styrplan bevaras. Jag vill också uppmana er, om ni, eh, om ni känner samma sak, att gå in på stoppasturplanerna.se och gör er röst hörd där. Detta är alltså en politisk fråga eh, och i regel så är det så att om politiker förstår att folket tycker någonting så brukar de oftast lyssna på folket. Men de måste också veta vad vi tycker. Så gå in på stoppasturplanerna.se och gör er röst hörd.